Hej, jag ser honom och bygger Okej, nu är det så här. Om du ska vara med och spela in här med mig, då måste du ha en tandpetare. Vad tar han? Varsågod. Tack. Ja, tack. Vilken kniv ska jag ha? Väl. Du ska ha Djurgårdskniven. Va? Den där coola. Den där? Nej, andra. Den? Ja. Den är dyr. Som fan. Jag tar den då. Det är, nej, men tänk om den går sönder. Kan den gå sönder? Ja. Det är fan sämst att ses. Men vad skiter det? Men tänk om den går sönder, då blir det mindre värd. Ja, det är inte mitt problem. Alltså, tror du på riktigt det kan hända? Alltså, Kör vi! Kom igen nu! Hej allihopa! Välkomna till en ny video. Den är inte gammal. Jag lovar er. Okej, det där var skitkul. Idag ska vi köra en competitive match. Jag har inte spelat någonting på 2 dagar. Eller 3 dagar. Jag tror det är 2 dagar. Jag har inte spelat någonting idag. Jag är ganska nära global. Så vi kan möta bra spelare nu. Och jag kör solo queue. Alltså, jag kör med... Idioter. Ja, precis. Varje gång jag dör så får den här pysen slå mig någonstans. Bort som fan. Nej, mellan inte benen. Så. Nej! Aj, det är inte... Ja, han får... Okej. Ja, okej, så jag ska spela en hel komp. Han ska coacha mig också. Så om jag är dålig till, då får du spela. Då säger du så här bara, gå dit nästa runda och säg fuck you till ditt lag och sådär. Fattar du? Den där kepsen sätter jag där. Ifall jag behöver den liksom, så finns den där. Kingling, nu har vi kallat på oss. Du ser inte ut som en punkkulla längre. Men known, du är ju fortfarande det. Tjenare, grabbar! Nej, god dag. De är svennar! Nej! Är alla svennar, eller? Tror jag. Yellow? Ja, yellow. Är du finsk? Finland? Ja, nej. Svensk? Nej. Vad är du då? Polsk? Jag kan tala svenska. Jag kan tala svenska också. Man kan tala svenska. Vilken konung. Varsågod. Rakt fram. Nothing beat. Rakt fram, okej. Nej, där är det. Åh, fan! Nej! En gång sa vi! HS! Vadå? Va? Sitta på huvudet. Ja, okej. Men vad fan. Alltså, det är ändå nice. Man känner så här bara, dör jag nu, då blir jag slagen. Det är så här. Man blir fett motiverad till att inte dö. Ja, ja, precis. Det är fett bra ju. Vi ska ruscha med nu. Yes, ruscha med. Är det okej eller? Ja, det är okej för mig. Så jag bara köra. Ja, okej. Jag smakar lort av middag, men jag smakar... Det är bara rakt. Oj, jag cried! Oh nej, guys. Men vad fan! Ah! Oj, nej! Så ditt lag suger. Nej, de är ska ta över. Oh, no time, man! No fucking time! Oh shit! Han dör! Han... Är det avlevande idag? Det skulle du säga. Jaha, pratar du med mig? Ja. Jag beställde en Helldog 3 av Harakiri, jag har inte fått den än. Jag ska giddra med han. Missnöjd kund här alltså, missnöjd kund. Oh my god, Simon! Jag har 0 frallor! Fått slag för det. Aj! Vad fan då för? För att du inte gjort något tagit någon kill. Ja, men vad fan? Jag äger på CSGO! Jag äger! Ni har spelat själv på kontoret. En riktig lirare. Men varför går du hit för? What the fuck, dum! Oh my god, har vi trader? Han är 68. He's fucking low, man! Oh my god, det suger! Du, jag höll på att hålla in game där när du sa det. Jag tänkte att du sa, oh my god, det suger! Jävla lirar utav kameran! Jävla, what the fuck? Aj! Det game går så fucking dåligt alltså. Guys, oh my god. Boosting mid. Näsa. Där, tal. Way! Jag dog inte den här rundan. Fan vad nice. Nej, jag dog inte. Nej, det här är... Sluta! Det gör ont, jag har inte dött, Theodor. Ah, det är ju skitont. Oh shit, dude. They're coming in. Man, what the fuck? Fuck the fuck is this? Släng oh, shit, oh shit, oh shit. Oh shit, shit. Där, wow. Nu kör vi. Go. Okej, vi har 3-2. Eller de har 3 och vi har 2 liksom. Vi har vunnit 2 runder i rad. Det går bra nu, känner jag. Det går bra. De äcker det där. Nu kommer jag pusha Squeaky. Pushing B. Hey. Let's fucking go. Hey. Yeah, I'm Swedish. Elgrabbarna har ju svart bälte i skrika. Hey. De hörde nästan. Nej. I'll push Squeaky, guys. I'll push Squeaky. Nej! Pushing Squeaky. Jag menar, är det rätt eller? Ja. Ah, vad gör du? Ah! Det blir. Sluta! Ah! Lägg av! Ah, men sluta! Kolla, okej, jämför den. Aj! Vad fan! Nej, står du inte! Ja, aj! Lägg av! Aj!
sluta! Du kör, kör då! Okej, okay, vi jämför. Jag kan droppa fokus. Ja, men... gör det ont. Ja, det gör det! Lir, droppar du en pistol till någon? Åh, jävla ont det gör, det är såhär snack. Du fuck upp systemet, Jelar. Men... Ja, okej, okay, här. Nej, då står du med tillräckligt med... Alltså, jag blir slagen när jag spelar in en video, det är skittaskigt. Kolla nu. BAM! Jag träffar han! Oj! CS? Ja, men det är såhär kul. Nej, men det går! Sitt på campar där, det är såhär M2. Jag dör nu. M2 times. Back in the days. Jag är beredd att slå, du skulle få dö. Jag vill inte CT. Jesus, man går för... Sluta rapa. Åh, men sluta! Det var en blås för mig. Jag kommer skjuta hela år! Åh, gå! Åh, nej! Åh, nej! Åh, nej, det blir dubbelsmäll för det är så dålig. Ah! Det här är det sämsta jag har sett. Okej, hela år! Jag går vandrar. Bra. Bicken till dig! Okej, kör. Det är klart. Nej, jag ser inget! Ah! Du är helt röd här. Oh, men no shit! Undrar varför det är. No fucking shit, man! Nej, han vill ha delor! You fucking sneaky beaky! You fucking sneaky beaky, man! Inkomsten förlorar! Nej. Ey, men ey, dink. Vi got HS. Vad gör han? Kolla mina, han var ju bara hållbar fixer. Tror du programmet? Ja. Han var ju utomjordliga. Blå jävla... Timon och Pumba. Timon och Pumba! Lycklig vardag! Nej. Han langer den! Ja, nu är det dags att panga. Alltså, jag säger inte bara nu. Nu är det verkligen på riktigt. Så banga! It's a. Åh, bra. Okej! Och! Det var... Ah, varför nyps du för? Han började nypa mig. Nej. Det är vanligt slaget. Får jag? Okej. Nej. Aj! It's a team map. Come on. Här, kolla. Ja. Yeah. We got. Yeah, of course. Jag har tre kills idag. Hjälp mig nu. Oho! Jaha! Med min dragon. Min. Ah! Alltså det är skit om till idag. Nej! Det var jag som tog inte det här felet. Jag är nej slut. Okej, se vart jag ska gå. Go B. Can I go B? Please. Jag går med. All right. Nej. Nej. Oh my god, vad dåligt. Oh my fucking god. Boosted me. Jag har inget kit. Alltså. Ah, det är jätteont, det är jätteont. Jag 4-2-11 till er. Ge mig tillslag alltså. Träffade jag fingret. Du kom mitt finger. Aj, sluta. Aj, det går upp. Ah, nej, det var det här fingret. Blöda. Oh, what the fuck. Oh, boys. Nice. Det är härligt. Ja, men det börjar blada här. Nu ser ni. Här börjar blada i alla fall. Inte blada, det blev ett jakt typ och det är lite blod. Du, alltså slåss inte så hårt. Du är helt röd. Det finns på film att du misshandlar mig nu. Jag vet. Bra! Alltså jag tror inte jag har fått en kill på typ så här 10 runder kanske. Då plantar jag för lite pengar. Nice! GG Frolle. Sådär ja, fick jag falla. Yes! Woo! Där ja! Wey! ESL AP kanske på 5 fucking minuter! Spelar du upp någonting? Ute! Har du fått den regla? Har du fått den regla? Aj! Sluta! Aj! Åh, vad ont det gjorde!
Ey, jag ser honom och bygger ah! Oh, nu kanske vi kan spela game också. Ja, oh, för fan. Vem har fixat ditt körkort? Transportstyrelsen eller Trafikverket? jag äger! Vänta. Fan, ansträngad är det. Det måste vara klart. Har du räckat till 35 minuter? Ja. Oj, vilken kung! Good man. Way! Tre runder ifrån. Kolla, snällaste du skrik. Ja, förlåt, jag ber om ursäkt. Jag blir bara glad om man vinner en runda liksom. Min brorsa tvingar mig varje gång vi vinner en runda måste jag skrika way. Men jag är igång. Alltså han blev lack. Han bara snälla sluta skrik. Oh. Det är bullshit. Han satt och kollade när du byggde upp idag. Oh fuck. Nej, alltså jag torskade rundan. Jag torskade rundan åt oss. Just det. Ah! Det är under nu som det är redan så ömt där alltså. Ja, jag köper Dragon Lord nu och vinner. Kom igen nu, 9-11, nu kör vi. Kom igen, lite hype nu. Hype. Can I get some hype in the chat guys? Hallå. Ba. Bam. Bam. Det enda jag gör är att planta bomben och få pengar. Kolla här, way, flyg upp. Way. Hey man. Vänt, kom in från Vine. Åh! Det är skitont nu, alltså, wow! Nej! Lugnt. Okej. We got money? Okej, okay, I can drop AK to you. Är det Supreme? Ja, det är jag. Det kan bli glad om vi vinner, men jag förtjänar inte det, så jag tror inte det. Jag snackar mer med dig i laget. What's the fucking plan? Yo, what's the fucking plan? Like, hell dog, I got my, vagn in gamla stan and I sell the hottest hot dog in the world. Yeah. It's called Harakiri. Five fucking minutes, no drink, no sinap, no ketchup in five fucking minutes. Soccer bite. Han hoppas jag till bil. Nej, jag var dum! Vänta! Ah! Five Ja, det. Ska jag rista in den? Nej, vad gör du? Det är dumma jävla kärringjävel! Nej, what the fuck? Hey, det är en PC. Bind, keep pushed! Vänta, vi känner PK. Men. Nej! Fan vad nära var planten alltså! Dog du? Nej, det gjorde du. Ahahaj! Oho! Joho! Ah! Jag var inte beredd på det! Nu tar jag över här. 8 HP 50. Du ska fan inte spela i de här rundorna, Teror. Boost as catwalk. 15 HP. Ja, men nej, vi har torskat! Ja, jag får slå den jävligt hård gång. Oho, jävla! Ah! Jag var inte beredd på det mina! Fan, vad hård det där var! Jävlar! Vi förlorade. Jag gick 7-3-17. Det gick fan inte att koncentrera sig när den där jäveln sitter där hela tiden och snackar och slår mig. Jag vet inte, men jag vet inte om ni ser, men jag är, det gör ont. Det är ju jävligt ont här. Nej Tilo, nej. Det är ju, nu lägger undan. Tack så mycket för att du kollade på videon. Om du diggar den, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Så att jag spelar det skit. Alltså jag har inte spelat på över 2 dagar, typ 3 dagar är det. Jag ska spela bättre i nästa kompvideo eller grupp. Jag ska spela bra då. Inte, jag fick under 10 frags. Vad? BAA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